Stefan Romare, MMA-nytt här i Rom, Italien för EM i MMA. Jag står här med Nermin Medagic som klev in i turneringen idag. Tyvärr gick det inte vägen mot en tuff ryss. Du fick ju reda på motståndet igår eftersom lottningen var. Hann du titta någonting på din motståndare och såg du någonting i förväg liksom vad han var för typ av fighter? Jag visste ju vem han var sedan innan. Väldigt rutinerad och tuff. Tuff fighter, väldigt allround. Så när jag fick reda på att det var han så, alltså, man var ju beredd på det om man säger så, man räknar ju med det. Det spelar inte så stor roll, jag kommer göra vad jag gör oavsett. Så. Det är så man tänker. Och det är en ganska stor turnering, det var inte jättemycket folk men det är en stor arena, mycket som händer runt om. Hur kändes det att gå in i buren liksom, innan matchen var igång? Kände du dig tänd, var du nervöst? Det är som vanligt. Jag försöker stänga ut allting. Jag har tävlat mycket i både MMA nu men även karate innan på stora turneringar. Så, det spelar ingen roll riktigt. Det kändes som att jag var i en idrottshall i Sverige någonstans i MMA-ligan. Så. Han satte i tempot ganska högt direkt. Han var bra stående, han var bra på marken. Hur kände du dig där inne och vad skulle du säga att var hans främsta styrka? Ja. Han var jävligt bra kan jag säga. Alltså, han var bra på allt. Väldigt bra på allt. Han slog hårt men jag kände att jag den korta de slagväxlingarna som vi hade stående så kände jag att men vi kör. Men han slog hårt. Han hade mycket press, väldigt aggressiv fighter. Väldigt mycket rutin. Man försöker ju med sina finter och de här grejerna, men han var med på mycket och han svarade hårt. Jag satte en high kick på honom och han svarade med en högerkrok. Det säger det mesta liksom. Han var hård var han. På marken så var det... Vi scramblade. Jag lyckades komma upp men han svepte mig. Han sparkade undan benet på mig och där märkte man att han har kört mycket sambo och så. Han hade väldigt, väldigt bra kontroll och lyckades ta mount och... När jag skulle elbow escapa därifrån så tog han ryggen och sen kändes det som att man var fast liksom. Sen började han hamra och kom inte loss därifrån och domaren bröt. Han fick in en del slag men efteråt så verkade du inte skakad. Du verkade mest besviken. Hur gick tankarna och hur var känslorna direkt efter vinsten? Och sen hur har det förändrats nu när du har haft ett par timmar på dig att tänka? Alltså där och då så är det bara fan alla har sett mig få stryk liksom. Det, man vill bara... dra någonting över huvudet och inte ha ögonkontakt med någon liksom. Ska jag förlora mot någon så ska jag göra det för att han var bättre och det var det som hände idag. Jag var där, jag har tränat hårdare än någonsin. Jag har aldrig tränat så här hårt i hela mitt liv. Vi tränar hårt på Gladius men vi steppade upp det den här terminen. Jag var så redo som jag kunde bli och jag var mentalt där. Jag var beredd att köra mitt game oavsett om man är ryss eller italienare. Alltså det spelar ingen roll, jag tänker inte ge bort en vinst till någon bara för att jag vet att de är bra. Så jag var där för att köra mitt game men han var bättre. Så det är bara be humble. Det är ett par tävlingsdagar kvar, vi har 13 svenskar som går in imorgon. Vad gör du nu de kommande dagarna för att stötta din lagkamrat såklart? Men vad blir liksom planen och... Ja, framöver. Förutom det? Förutom tävlingen och så? Nej, jag tänker mer under tävlingen. Vad lägger du ditt fokus nu när du inte kan fokusera på din egen prestation? Stötta de som har stöttat mig. Vi var två stycken som gick match idag och alla andra var där och det kändes jävligt bra. Det kändes bra att ha alla där så jag vill vara där för folk imorgon. Vi är här som ett lag. Det är en enmanssport om man säger så att man är själv där inne men... Vi är ett lag här och jag får vara där för dem också. Om ungefär 3-4 månader så är det VM i Bahrain. Kommer du tävla någonting innan det eller blir det nästa sikte och bara bygga på skillsen inför VM? Jag ska ta en semester nu och sen ska jag gå match varannan helg om jag kan. Passar inte på att ta någon semester här i Italien eller vad har du för semester planerat? Nej, jag åker hem måndag morgon men sen så bilar jag ner till Bosnien dagen efter jag kommit till Sverige. Ska lite solsemester med tjejen.
All right, vi ser fram emot att se din utveckling. Tack så mycket för intervjun, tack för showen.